Hej och välkomna till dagens avsnitt som kommer att handla om undersköterskans roll på vårdavdelning och mottagning. Jag heter Seke, Vi jobbar som undersköterska på avdelning 4A. Och bredvid mig sitter? Julia heter jag. jobbar på hjärtmottagningen och på framförallt avdelning 5C som är en hjärtavdelning. Och bredvid mig sitter? Antonio heter jag. Arbetar på akuten här i Barber sjukhus. Ja, fint. Hej och välkomna! Tack! Tack. Ja. Vi kommer också att spela in förhoppningsvis kommer det fler avsnitt och andra ämnen kring undersköterskans roll på sjukhuset. Det blir spännande. Ja. spännande. Spännande, spännande. Mm. Mm. Ja, kul. Mm. Ja, men ska vi börja lite då? Vem, vem kände sig manad? Antonio, vill du börja? Vad fick dig att söka till sjukhuset? Jag eh, arbetade med äldreboende en gång i tiden och så kände jag att det var att jag hade gjort mitt där. Ah. Och så sökte jag mig till en tjänst på lasarettet. Inte här, men lasarettet ändå. Eh, och då tyckte jag var mycket roligare, för jag fick utvecklas eh, som undersköterska och göra lite mera och andra uppgifter som var mycket roligare. Då. Mm. Så att det därför jag, ah. jag har bott i Mars i Skene-Kinna och jobbat i Borås många år. Och så även Skene lasarett. Mm. Så att jag har kommit i varver för tre år sedan, strax innan pandemin. Aha. Och började jobba här i år. Och Då gick jag på bemanningsenheten. I och med att jag inte kände till sjukhuset riktigt så tänkte jag att bemanningsenheten en väldigt bra ingång för att komma hit och lära avdelningar hur det fungerar, eh, var saker ligger, röntgen, och operation och, och så där. Och då fick jag åka runt, eller gå runt på alla avdelningar vilket tyckte jag var väldigt roligt, för jag lärde känna många mm. och ver, kollegor er kollegor. Det var kul. Mm. Jag bara har en fråga. Jag bara tänker att När man kommer till en och samma avdelning så kan det vara väldigt jobbigt. Alltså, det är mycket man ska lära sig. Och just du tog steget och började just i bemanningsenheten där man en dag kan vara på en avdelning och sen nästa dag ska man gå till nästa. avdelning. Var inte det en väldigt stor utmaning i början? Ja, i sig, i sig var det väldigt eh, så där... Ska jag, ska jag inte? Mm. Du tar bemanningen bara för att det du pratar om. Då, att, men, men när man kommer in i det, det systemet... Du, du kommer in som bemanningspersonal och mm. du, du har dina avgifter. Du gör vad du ska göra. Ha. Du kanske behöver inte lägga energi på avdelningen utan du måste fokusera på patienten och på den uppgiften du har som undersköterska i de mm. avdelningarna. Och så sen att du går på lite olika avdelningar. Det finns saker som du lär dig hela tiden, massor. av saker, undersökningar, eh, såromläggningar, katetinsättningar, eh, blodprovstagningar och allt det här. Det gör ju att arbetet i sig är ju fantastiskt roligt. Mm. Och det var det som gjorde att jag var på bemanningen i några tre år. Mm. Tills jag gick vidare till akuten. Då. Det är ju en väldigt bredd, ja, som du säger. Det liksom. måste nog vara det. snappar ju upp också mm. för att bli smidigare i sitt arbete. Mm. Jag. Mm. Jo, men det måste vi. Aha. Vi ja. måste ju veta vad vi gör. Vi måste vara kunniga i området. Det handlar om människor. Vi tar ja. hand om människor och Det är det som är viktigt. Det är vår fokus på jobbet. Precis. Men upplever du, upplever du, att, du har, att du har dragit nytta av allt det som du har... Eh, snappat upp på, ja, men på vårdavdelningarna. Ja, jajamän. Det finns många saker som jag gör idag på, på akuten som, som figurerar uppe på avdelningar. Eh, Urolog exempelvis har jag varit och jobbat på två ja. Och där har vi dropp, som ni ser. som ni vet. Vi sätter dropp, så att det rensar blåsan och så där. Och eh, många på akuten är ju... I och med att de inte har varit uppe på avdelningar har inte samma erfarenhet av vissa saker. Mm. Och Jag kan stolt lyfta armen och säga jag kan. Mm. Ja. Och det känns ju bra. Mm. Man har gått runt lite och lärt sig av alla mm. avdelningar och olika utsikter liksom, man har. Antoni, hur, hur kan en dag se ut på akuten? Det är lite svårt att svara på. Eh, akuten är akuten, och det kan hända vad som helst, när som helst, dygnet runt, alla ja. timmar. Alltså Det kan hända väldigt mycket på kort tid. Och då måste man vara beredd på att göra saker. Och Det är det som är så roligt. Och Det som är roligt är att vi har kollegor som alltid backar upp dig. Jag kan lyfta armen och säga bara, hjälp, och så kommer två, tre stycken direkt. Mm. Läkare, mm. Och Då har man det på plats. Men härligt. Så det är en rolig känsla. Och det tycker jag är väldigt kul att jobba det. Men finns det, finns det plats för återhämtning under ditt arbetspass? Eller är det lunchen, liksom där man bara pratar ja, sig? Eller kan du snacka med någon i korridoren? Bara, du är på väg till en patient, men jag hinner, jag, jag hinner säga någonting här. Vad så ja. roligt. Liksom. Jag ibland så hinner man prata med om Det här återhämtning för mig själv som person, liksom och sen när jag går och sätter mig och äter, som du sa, mm. försvinner ut. Men annars så har vi en god matsal, där vi kan sitta på... Det finns en tv, en god fåtölj. Vi kan sätta oss ner mm. och eh, verkligen få din mat. Och idag har vi Ipad, telefon. Vi tittar på bilder. Du kan smsa dem hemma. Man är bra?” Du vet. Man relaterar så väldigt mycket, också när man är här. Mm. Eh, saker man ser. Eh, jag har mina barn som jag relaterar mycket när det kommer ungdomar till oss. Det första jag tänker på är min, mm. min lilla hemma. Mm. Hur mår ni? Är det bra? Ja, precis. Man, man tänker, man den tänker den. på dem, man har det i bakgrunden. Oh. Men ja, det är saker som man går och tänker Man lever ju med det. Mm. Men det finns en, en tid för allt, brukar jag säga. Och är ju, nu är du på jobbet, Nu gör det du ska göra, sköter det du ska. Sen går du ut och stämplar. Då du är inte här längre. Då måste du lära dig att koppla bort Precis. ditt Och Det är inte många som gör. Men det där är ingenting som man lär i skolan. Det är ingenting som du läser på böckerna. Det är någonting som du lär dig som person, med tiden. Och Det är väldigt viktigt att kunna göra det. Mm. För Jag kan gå hem och liksom glömma bort alltihop. Och så i morgon spela golf, som är min passion, <laughs> vill jag kanske tillägga. Och så går jag och strävar runt och spelar golf. Och jag tänker inte på jobb, tänker på andra saker. Ja, det måste komma bort ifrån det här. Ja. Mm. För det är ju, jag kan tänka mig att det, är väldigt, att det kommer in som du säger, oväntade situationer och många kan då vara rätt så tuffa och bearbeta. Men får, man, får ni hjälp där nere? Och... Mm. Jo, vi får det. Eh, ni har känt saker som de eh, har velat att vi träffas som grupp ja. och pratar och ut liksom utan de här känslorna. Mm. Det finns positiva och negativa saker med all tid. och Även på vårt arbete på akuten. Och det är det som gör det här, att vi som grupp försöker stödja varandra. Hur mår du? Är det bra med dig? Jag är här. ring. Mm. Liksom, vi är en gäng, vi är en grupp människor som arbetar. Vad härligt. Har det var en väldigt härlig grupp. Ja, mm. ja. ja vi, jag tänker också om, jag, som sjuksköterskan, som ändå ska leda mm arbeta eller delegera. Liksom. Om hon försvinner så måste man ju vara väldigt trygg i sin, mm. i sin yrkesroll på ett sånt mm. ställe som gör att man kan fortsätta den tiden som hon inte är med. Mm. Ja, men det stämmer, det stämmer. Det är ju att hon kan försvinna inte på rum. och eh, Vi arbetar med ett system eh, via dator som heter Averia. Det ger oss eh, våra arbetsuppgifter. Och det, kommer, det ligger fram vad du ska göra. Kartellsättningar, prover, och lägga in på rum, och omläggningar och sådär. Jag behöver inte fråga alltid fråga sköterska, utan jag ser det på skärmen. Okay. Så det, det, och då gör man sitt jobb. Sen man konfererar man alltid med sköterska, för det, vi har olika team. Och det är också spännande, var du hamnar. Team 1, tim två, tim 3, tim fyra. Så det är roligt också, på det viset. Uh, så att vi delas, och ibland känns vi, vi syns inte på hela dagen. Nej. Vi kommer på morgonen eller klockan två och så... Oh, jag jobbar du här? Idag? Oh, vad kul att se.” Och sen när vi går och stämmer, vad har du varit?” mm. <laughs> Fast mm. är det är samma avdelning. Du, då är det är liksom en enda korridor. Ja, en enda korridor. men de är ju på höger där borta kant, och jag är på vänster, och vi inte. Vi är så inne i våra patienter. Mm. Så att, vad innefattar de här olika teamen? Då? Är det något team som tar hand om trauman, mm, eller är det något team som ja. ortopedi? Ne eller? Nej, de arbetar inte så här i Varberg. Eh, här i Varberg har alla team har alla patienter. Mm. Och eh, när det kommer in trauma, ambulans, eh, trafikolyckor eller vad det nu är så är det ledningssköterska eh, som tilldelar personal. Och Hon går och hämtar personal där det, där det är minst att göra. Eh, och sådär. Det är grupp två kanske har sex patienter och grupp, team 3 kanske har tolv. Mm. Då har hundra i minst, och så säger oh, exempelvis Kalle, Pelle, Joanna trauma ett. Mm. Och Då är det bara att gå dit och förbereda och vänta på vad som ska komma. Mm. Ja, du vet Då ingenting. släpper man allt man står i, liksom och ja. tar de andra kollegorna Ja, av och så. Ah, Du måste släppa allt. Du har fått en direktiv från och mm. nu är det, nu är det. Spännande att få den adrenalinkicken också lite i vardagen. så Att man kan stå och ta lite kontroller och sen vet du, så hör man den här signalen att nu vet man att ambulansen har larmat in en dålig patient. Och så får man bara lite snabb genomgång och sen så är det full fart. Det går väldigt fort. Det låter spännande. Det, ja, det är jättespännande, jätteroligt. Och, och man lär sig väldigt mycket på akuten. Det är ett lärorikt arbete. Jag har också arbetat på avdelningen med många autoverk också. Eh, och där har jag sett, jag ser jag en liten skillnad också. Uppe på avdelningen är patienten mer eller mindre stabiliserad efter det vi har gjort. Så när de kommer till avdelningen eh, tar patienten in på rummen eh, Assistera med kläder, och kolla maten och se till att han mår bra. Liksom nu. Första intrycket, då, lär känna människan. För vi känner dem inte när de kommer till oss till sjukhuset. Så den biten har jag också gått igenom genom att arbeta på bemanningsenheten, vilket var ju roligt. Men man ser två olika världar, avdelningar och akuten. Och det är ju inte så konstigt, det är två olika verksamheter. Akutenheten är ju roligt att arbeta med. Mm. Okay. Hoppas du får med personal nu, med den här podden. <laughs> ja, men det hade var roligt om du kom lite med kollegor. Det är ju alltid spännande. Nu har vi fått några tjejer som har kommit till oss. Eh, lite osäkra, lite sådär. Så. Men, men vi hjälper dem. Mm. Ja. Det, det, är det, som är. det är en annan värld. Det är ja, svårt att ta in allt. Det är jättesvårt. Det är jättemycket. Alltså en upplärningstid på akuten det tar tre månader, minst. Mm. För att du ska lära dig alla rutiner, alla saker. Alla, alla förråd som vi har. Massvis med grejer. Mm. Vi har ett förråd som är lika stort och kanske större än det här rummet. Och då ska du hitta en noll där inne. Många saker, som, är, som många nya som kommer till oss, de är lite osäkra. “Ska jag vara med dig idag Antonio? Har det bra?” Ja, ja, fråga bara. Ja. Och vi arbetar med datan väldigt mycket. Eh? Allt det vi dokumenterar det går via data. Och så sen arbetar vi för de uppgifterna som vi har. Mm. Vi får också vi en data. Eh, vi ordinerar prover. En doktor säger vad vi ska ha för prover. Då måste vi gå in och ordinera, skriva ut etiketter. Och VAS är också... Ett, mm, och är med, en VAS. Ja, I VAS finns är, är den där. Systemet vi har, skriver vi ut alla etiketter på alla ah, okej. Okay. Mm. Och då är det, det, är det att leta, leta och, leta och leta. Och i början, antingen så är det... Progordna. eller vakt. Ah, ja. ah. mm. Och då är det mycket. För de nya är ganska mycket. Mm. Jag det jättesvårt att välja med det. Eh, för vi hade ett annat system där jag arbetade innan. Vi arbetade med miljöer säs mm. på oss. Gen och kom hit och så vad. Men man lär sig. och Det enda sättet är att man frågar. Och Det säger jag till alla, till även våra nya som kommer. Fråga! Vill det något du vet? fråga, vill Jag har också varit ny. den backup. Så vill ni, de som kommer till oss får ni gärna komma. Det är ett roligt jobb. Kul. Det rekommenderar jag. Ja, ja. Härligt, härligt. Men jag tänkte, Zeke, eftersom att, du jobbar ju på en medicinavdelning ja. på 4A här i Varberg ja. Och då får ni upp väldigt mycket patienter ifrån, ifrån Antonio på sig från akuten i Varberg. Stämmer. Hur, hur upplever du att det är? Är det, är det tungt vissa dagar? Och får man upp lika många patienter från akuten ena dagen, som nästa dag, eller hur kan det skilja sig? Ja, men det varierar Det beror ju på hur många vi kan skicka hem, av de patienterna som vi har inneliggande. Ja. Men vi är ganska duktiga på det. Så att vi har ju oftast plats. Eller så får vårdplatskoordinatorn flytta patienter till andra avdelningar. Mm. Så att vi kan ta upp de mer akut sjuka. Mm. Mm. Och om du skulle få beskriva då just en sån här klassisk arbetsdag hos dig. Hur, hur skulle dagen se ut? Vad börjar du med just på morgonen när du kommer till jobbet? Nej, men, Ja, en kopp kaffe. Ja, det är alltid En bra start. En bra start på dagen med kaffe. Eh, nej, men vi börjar, väl, vi börjar ju sju som alla andra. Och så får vi rapport från nattpersonalen. Och det är lite mer, så, det är inte så här ingående. Om det har kommit patienter under natten får man ju ta liksom vad de kommer in för och lite historik. Så, men annars så, så ska vi inte behöva göra det, liksom, för det ska gå ganska fort. Så att, ja, hur natten har varit, mm. helt enkelt. Och sen så har vi ju liksom våra rutiner. Eh, att Det ska tas speglykos och vi ska väga vissa patienter. Och de, alla ska upp, och de som behöver hjälp, alltså all hjälp kanske med påklädning och så. Och så hjälps vi åt med, med det. Mm. Serverar frukost. Sen är rond med läkare. Är ni undersköterskor med på ronden? På? Ja, det är jag faktiskt. Ja. faktiskt. Härligt. Ja. Ja, och jag tycker det är bra. Jag tycker att det är bra att, att undersköterskan har fått en röst på ronden också, för att det kompletterar ju liksom hela patient. Där vi får en, en helhetsbild av patienten, en som läkaren kanske inte hinner med när de går in och pratar med patienten. För vi har ju de åtta timmar, liksom ja, ja. hit och dit. Och vi, vi ser ju väldigt mycket. Um, så ja, jag tycker det är bra. Det är verkligen jättebra, tycker jag också. Och just det här att man är liksom närmast patienten oftast. Mm. Det är liksom, när man jobbar just på medicinavdelningen, att man att man står patienten närmast och man är liksom patientens röst. Mm. Det... Ja, det är lite så, men sen också... så, så kan Det liksom det kan vara så här små detaljer som hjälper kommunikationen med patienten. Mm. Vissa patienter är lite svåra att kommunicera med. och då liksom, ja, men det, är bra. det är bra att vi får vara med. Ja. Mm. Faktiskt. Härligt. Ha, vad gör ni sen efter lunch då? Eller är det rondarbete och så först? Ja, men det är ju såklart rondarbete om läkaren har ordinerat att vi ska ta vissa prover eller om vi ska sätta kateter. Eh, Ofta så tar man ju såromläggningar omläggningar mellan frukost och lunch, för det är det bäst. Alltså göra sådana grejer som tar lång tid när vi är som mest personal på plats ja, ja. är det smidigaste. För att ibland när du öppnar ett sår så vet du liksom inte riktigt Alltså, man måste ju lägga upp en plan för det. Vad man ska tvätta med man, vad man ska lägga på. Ibland så kan det ju ta 40 minuter och då är jag ju bara hos den här patienten i 40 minuter mm. medan jag har åtta, sju, åtta andra som behöver min hjälp också. Ja, men precis. Just att planera sitt arbete så måste man ju göra just på avdelning. Ja, faktiskt. Så att det blir gjort, liksom. Det är lätt att... Sådana saker kan inte falla i glömska, skulle jag inte vilja säga. Men, men det är, ibland har vi väldigt mycket att göra och, och vi är indelade i grupper. Jag har åtta till nio patienter, men det är också väldigt sjuka patienter. har vi idag. Ja. Alltså Folk blir äldre och äldre, multisjuka. Det, det tar tid och de är tunga. Och det, vi får vara två, tre ibland. Ja. Bara för att få upp i, i rullstol eller vad som helst. Tvätta, klä på. Det tar, det tar väldigt lång tid, mm. vissa saker. Och det är ju lite så när man jobbar på en medicinavdelning, om man jobbar 100 då tillhör man ju eh, bemanningen x antal procent. Eh, och skulle man då kanske inte behövas någon dag på en annan avdelning, för då är man ju till för att täcka om någon blir sjuk till exempel. Då kan man ju faktiskt eh, lyfta på luren och ringa ner till akuten och höra Tjena, finns det möjlighet att man får gå bredvid och liksom kolla hur ni har det? Så det, jag tycker, alltså det ligger lite på sitt eget ansvar också. Att om, jag blir, eller, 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 om jag inte liksom blir bokad den dag, så... Um, för jag tror inte att ni säger nej nere på akuten, utan jag tror det uppskattas. Man är välkommen. Det tror jag att vi alla kollegor den är, mm. om någon kommer ner. för Du kommer inte kunna gå in och göra det vi gör, för vi har andra rutiner. Mm. Men du, om du hänger med, så ser du. Andas in miljön, uppfattar vad mm. vi håller på med, fram och tillbaka. och Och tillbaka. Ja. Och då inser och vi att det här kan ju vara roligt att jobba och Då ja. får vi kanske en kollega. till oss. Ja, men Precis. Verkligen. verkligen. Ja. Men alltså, vi gör ju mycket som akuten inte hinner göra. Mm. Det, det gör vi det faktiskt. Är ja, ja. Och det är säkert. Man eh, får ju rapport på patienten. Och så och det här och det här ska göras. Och det här är inte gjort, men okej, okay, vi, vi fattar, vi, vi tar upp patienten och så tar vi prover och liksom ser eh, till att de... Förhoppningsvis så brukar de ju gå via röntgen innan de kommer upp till oss, men annars får vi köra ner dem till röntgen om det är kvällstid. Eh, men det vi också gör när vi tar emot patienten som är väldigt hjälpsamt alltså för patienten och hur vi jobbar kring patienten hela vägen hem, det är liksom, de kommer det upp den ligger på bår. Jag hälsar dem välkomna till avdelningen. Frågar eh, om de kan stå på sina ben. Och där får man ganska mycket. Dels så får man ett direkt svar. Då vet man att okej, okay, men det är inget problem med minnet här på det sättet. Så det är, då, då bockar man av den. Och sen så eh, kan man då fortsätta fråga liksom... Har du ätit? Eller... Eh, Ja, hur brukar du äta? För att det ingår ju också i den här risk, Riskbedömning. riskbedömningen vi gör på patienten. Ja, hur de äter och dricker och liksom, om det är fallrisk på patienten. Om den eh, har risk för att få trycksår för att de äter för dåligt. Och, mm. Alltså jättemycket. Så pratar man med patienten. Man väger dem och eh, tar njus såklart när de kommer och säger att här: ja rollator hemma. Och då hämtar vi rullator och så går vi. För då ser man också hur patienten går, om den kan gå själv med rullator eller om den behöver lite stöttning plus rullator. Liksom. Kanske får gå på toaletten. Så att, och allt det dokumenterar vi, vilket hjälper dels sköterskan jag har under det passet men också nästa sköterska som kommer på nästa pass. Eh, och sen när patienten har eh, riska till sig och det är dags att åka hem och så säger nej, jag klarar mig inte hemma, jag behöver hjälp. Okej. Okay. Och det är också allt som är dokumenterat i hur de går, hur de äter, liksom, klarar de att klä på sig. All den dokumentationen finns. Och det är också det vi kan informera om sen när man kallar till sånt här möte med kommunen och så. Mm. Och det är så otroligt viktig information. Precis. Så att, eh, ja. Och det tänker jag lite på, just eh, när de kommer upp från akuten till exempel. Eh, då gör ni ju den här kliniska bedömningen. Mm. Kan patienten stå upp? Kan den gå liksom, på sina mm. ben? Och, eh, jag tänker att det blir en liten skillnad, just som Antonio som jobbar på akuten, att de kommer in kanske med ambulans, och man har ingen aning om kan patienten ens stå upp? Och man har dragit över patienten från bår till bore och och Jag tänker att det kanske ofta blir ett lite lugnare skede just när de kommer upp på avdelningen, att man kan göra den här bedömningen som faktiskt ligger på undersköterskan eh, just på avdelningen. Ja, nej men det ligger nog på oss alla, men mm. vi har väl eh, lite mer tid. Brukar vi brukar alltså, vara undersköterskan som fångar upp dem vid hissen. Ja men, det, ja, men det är ju lite så faktiskt. Men, men vi hjälps ju åt så gott det går. Ja. Men, eh, Många har... Det, alltså patienterna är så sjuka, de har så mycket mediciner. Så att det, det vi inte hinner med eller klarar av, då frågar vi sköterskan om hon har tid. Liksom. Mm. Annars så, så tar vi det vid ett senare skede. Mm. Men också... Ja, men vi, tar, vi, vi gör liksom oftast den första kollen, så patienten... Det kan vara mycket att göra. Hur många undersköterskor är ni i varje team? och Hur många patienter har ni hand om? Mm. Alltså Vi har ju... Det beror på vilket timmar man är på. Vi har ju tre grupper måndag till fredag. Ja. På 24 patienter. På 24 patienter, ja. ja. Ehm, och ehm, dagtid så är det ju en sjuksköterska och två undersköterskor mm. i varje arbetslag. Med ehm, kvällstid... Vi har ju en grupp ehm, som ska vara... Vi försöker nischa in oss här nu på någonting. Det har varit MAVA och lite si och så. Men så pandemin har ju ställt till lite, så vi har liksom inte riktigt kommit igång. Nej. Men, det, ja, ja, men det, det kanske är... Som, som mest så brukar det vara sex patienter. Och, och Då får de vara ganska så... Ja, men åtminstone kunna stå på gå. Ja. För då underlättar det ju väldigt mycket för den undersköterska som är ensam. För Då är det lättare att kalla på hjälp från de andra grupperna. Mm. Och sjuksköterskan kommer ju såklart och stöttar upp så mycket som möjligt när de, när de kan. Mm. Så det man måste, vara, man måste ha god arbetsmiljö, alltså att man är ett gott gäng. Att alltså man har det med sig hela tiden, att man hjälper varandra över lagen, arbetslagen, om man säger så. Att man, Alltså arbetsgrupperna. Jag brukar säga det oftast, bara, ja, men arbetsplatsen det är mitt vardagsrum. Ja. Jag vill ha min soffa. Alltså, jag vill ha det härligt. Så jag vill ha kontrollerat kaos. Mm. Um, och, och det, är, det är en häftig känsla faktiskt att och jobba i kontrollerat kaos när man, har, när man har så mycket stöttning från sina kollegor. För då vet man att, ja, kasta upp, för att vi, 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 tar, det. vi tar det. Vi betar mm. av. Helt enkelt. Att man känner den stöttningen från sina kollegor. Och också att man pratar mycket om det för att då, då, och, och visar andra. Ibland så kanske man får vara först med, med, med vissa saker för att det liksom, de ska se vilken positiv energi det ger. Liksom. Att allting är inte grått och tråkigt och jobbigt och tungt. Utan kan jag till exempel, jag frågade innan, liksom, men vad får du ditt andrum? Alltså under de här timmarna. Mm. För mig är det liksom bara haffa bara, åh, kram. Eller alltså, ta tag i handen eller liksom, bara, åh, härligt, gatt att se dig här idag. Mm. Och så bara går jag vidare. Men då har jag liksom fått lite energi. Och så bara vidare, plocka upp nästa patient. Mm. Jag tänkte bara på det här att vissa perioder kan ju vara otroligt tuffa. Just som du sa innan, att man kan ha en grupp och alla patienterna behöver mycket hjälp, mycket stöttning. Mm. Eh, då blir det kanske lätt att man, att man går ner sig lite och man får lite låg energi. Och, och Väldigt lätt att man kanske kommer till jobbet dagen efter med en negativ energi. Att man, det första man gör när man flexar in i den där klockan att man säger att åh, är de här patienterna kvar? Det, nu kommer jag få en jättejobbig kväll. Och hur påverkas du av om en liksom sådan negativ energi skulle uppkomma innan passet börjar? Nej, men, ja. Ja, men jag... Det beror på vad jag på för humör själv. Jag kan, jag kan väl också vara den som suckar. Liksom, men någonstans ja. så måste man ju vända det lite eller hitta något annat och prata om som är lite positivare, som, som väger upp det negativa. Liksom. Ja. Det, man, man kan inte vara på topp alltid. Mm. Men också de... de och, och jag tycker att det är okej. Liksom, att man, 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 man får lov att sucka, men sucka inte hela tiden. För har du gjort det, då kan jag vara den som bara, Men du, vi ska väl inte hålla på så där. Va? Det är väldigt mm. tråkigt att lyssna på. Mm. Men Julia, hur gör du? Nej, men alltså, vi säger att jag ska jobba kvällen och börjar vid två. Och Sen har det varit en jättestressig dag, till exempel. Det kan vara till exempel att det har varit något akut, till exempel ett hjärtstopp och då känner man det lite i stämningen även när man kommer några timmar efteråt för då blir det att man ligger lite bakom sitt vardagliga arbete. Eh, och jag är väl en av dem på avdelningen som kämpar liksom för att man inte ska säga sådana kommentarer när man kommer att det har varit en så otroligt jobbig dag. Och Eh, och sen efter några sekunder. Men ni kommer få en underbar kväll för att de kommer på sig lite själva att man mm. kanske inte ska säga så. Och jag påverkas nog väldigt mycket, alltså negativt av att höra eh, att det har varit en sån dag, för det är inget jag... Det är klart jag bryr mig för det är mina kollegor, men jag vill inte veta det utan jag går på mitt pass med mycket bra och... Eh, god energi och då vill inte jag höra det första innan man ens har stämplat in att det har varit en, en horribel dag. Nej, precis. Det är något man kommer märka själv. Men hur vänder du det då? Nej, men jag, alltså, jag är ändå ganska bra på att försöka sålla bort sån typ av information. Eh, och flera gånger har jag sagt till att stopp, stopp, jag vill inte höra det. Jag, jag ser på våran tavla, för vi har en tavla när man kommer till jobbet där där det står vart man ska vara någonstans och, eh, så har Man har markerat patienterna, vad det är för patienter och lite vårdtyngd och så. Mm. Eh, och då, en trea innefattar ju att patienten behöver hjälp med allting. Mm. Eh, hjälp med mobilisering och omvårdnad. Och, och då är det mycket, men det är ju liksom, det är mitt jobb, brukar jag tänka. Alltså, mm. Det är mitt jobb att hjälpa. Jag har jobbat som undersköterska. Och det är därför jag är här. Jag är inte här på jobbet för att sitta liksom, och, och lata mig, utan jag, jag brinner för när det är mycket att göra och det är då jag, det är då jag trivs med en roll, faktiskt. Jag tycker, alltså det bästa, alltså dels... Alltså, förutom att jag tycker det är väldigt spännande med, med vissa arbetsuppgifter och sånt som vi får, eh, så tycker jag att det är så roligt när man kan skoja med patienterna. Ja. När de ändå hänger med på en skämt. Mm. Verkligen. Ja. För det lyfter ju dem och alltså ibland så kan man riktigt se dem bara... De kanske inte kan röra armarna, men liksom ögonen bara letar efter dem. Kan inte komma tillbaka fem minuter till, snälla? Och det bästa är att ha den egenskapen, att kunna vända liksom på patientens humör. Och så. Alltså kanske legat inne flera veckor. Och, ja, men det är... och Man får tänka på att det är en människa som ligger där i sängen. Och som har exakt lika mycket känslor som, som alla vi fyra här inne i rummet har. Och, eh, att man liksom ser individen så. Uh -huh. Och de hör otroligt mycket, patienterna. Står man och säger det, liksom, att det har varit så otroligt mycket idag så kan man till och med höra det när man går runt och hälsar på patienten sen och så säger de det att oh, vi tycker så synd om er för vi hörde att ni hade haft det mycket. Och uh -huh. Då kan jag nästan skämmas så, för det det är vårt jobb och de ska liksom inte veta eller liksom få höra. Det blir lite pinsamt så kan jag tycka ibland. Men mm. De märker själva om det är mycket att göra för det märks ofta på vårt kroppsspråk. Ja, man, är rätt så... man springer lite fortare. Ja, precis. <laughs> ja, Grinna växel. Ja. Julia, ja. Eh, ja precis du som jag jobbar ju på på vårdavdelning. Du jobbar på hjärtavdelningen, men du jobbar också på hjärtmottagningen. Ja men precis. Mm. Det gör jag lite grann när det behövs. <laughs> har du sådana här stand-in? Ja men precis. Ja, men det är inte fel. Nej. Hinner du lära dig rutinerna där då innan? Ja men precis, och det är väldigt nyttigt att jobba både på avdelningen och även på mottagningen. Mm. Vad gör man på mottagningen? Nej men på mottagningen så har man ju eh planerade patienter, vilket skiljer avdelningen åt, för då har man inte ofta jättemånga planerade om de inte kommer hemifrån och ska läggas in, det vill säga. Mm. Men just på mottagningen så är det, ja men vi säger en klassisk arbetsdag, så är det jag och så två till undersköterskor. Det är vi som styr mottagningen lite kan man säga. Mm. Vi har kontoret mitt i, eh, mitt i mottagningen, Eh, ja, precis. Och då så eh, börjar man med att kolla vilka läkare som ska jobba. Mm. Är det viktigt? Ja, men precis. För de har ju planerade patientläkarna. Mm. Så då kan det vara till exempel, det skiljer sig lite, men ena dagen kan det vara två läkare och sen kan det vara fyra, fem läkare. Och då så skriver man ut lister på patienterna varför de ska komma till mottagningen, vad, vad de ska göra. Ska de till exempel göra ett ultrud av hjärtat efter en till exempel hjärtinfarkt, mm. så tar vi nytt EKG. Det gör vi på alla patienter. Så det är mycket EKG och mycket manuella blodtryck. Mm. Skriver in det i, i journalen. Och så skriver man på en liten rad till läkaren att patienten befinner sig på rum sju. EKG är taget och patienten är uppkopplad på eh, ultraljudsapparaten. Mm. Sen efter detta så går läkaren in, pratar med patienten, gör ett ultraljud och sen går patienten hem. Och så går vi in och så gör vi i ordning lite i rummet. Man städar och spritar och så. Och sen tar man in nästa patient så det blir. Det, kan, det är ofta väldigt högt tempo på mottagningen. Mm. Och sen kan det vara till exempel patienten som ska göra ett arbets-EKG. Det att patienten kommer till avdelningen eller till mottagningen och ska cykla i ungefär 10 minuter för att se om man kan eh, se tecken på EKG, om det skulle vara att patienten har ischemi till exempel. Mm. Eh, alltså tecken på att det kan vara tätt i kranskärlen. Eh, och då är man med, vissa läkare cyklar själva och vissa vill ha lite, eh, lite hjälp och då får man ibland stå där inne. och Otroligt lärorikt. Ja, de får faktiskt trampa själva. Men vi är med och vi bistår lite om det skulle krångla med själva cykeln då. Och sen vissa dagar måndag till torsdag så har vi elkonvertering och då kan vi bistå lite till exempel akuten om det är en patient som ligger där med förmaksflimmer. Och då kan vi ta upp dem och enkelt göra en elkonvertering och sen kan de gå hem istället för att behöva ligga på akuten flera timmar och sedan läggas in på hjärtintensiven för att göra det här på obekväm tid och sedan gå hem efter en dag. Ja, till exempel. Och sen är det ju även planerade elkonverteringar som vi tar emot. Så det är ju lite snabb fakta, men flimmer sköterskor som har hand om liksom arytmi så till exempel elkonverteringar och de har sina egna. Sen är det biomedicinska analytiker och sen är det kranskärlsköterskor, sköterskor och pacemaker-sköterskor. Mm -hmm. Så det är väldigt brett. Men just som undersköterska på mottagningen så stöttar vi upp läkarna, Se till att patienterna kommer in i tid och att man är färdig i tid eftersom att vissa läkare är väldigt effektiva, att de kan ha en i halvtimman och då får man ta det där EKG snabbt vissa dagar. Mm. Men har ni på mottagning, till exempel. Vi har ju då på, på vårdavdelning så är det ju liksom den här riskbedömningen som man gör om man ställer vissa frågor. Men har ni på mottagningen som undersköterskor vissa standardfrågor som ni ställer? När de går? Nej, faktiskt då. ingenting. Nej. För de är ju liksom på, hur man ska säga, öppenvård. De är inte i slutenvården. De ska liksom inte skrivas in eller så utan de kommer bara på besök efter att de har legat inne för till exempel en hjärtinfarkt eller en mm. stor hjärtoperation och, och lite såna saker. Så inget, eh, inget förberedande jobb så med Nä. frågor. Nä. Du, hur, eh, hur, skulle, hur påverkar er att eh, Om vi har en patient nere på akuten som läkaren vill ge en elkonvertering nu Mm. Alltså, han måste komma upp och ge en elkonvertering. Påverkar det mycket er planering? Då, eller hur funkar det då? Alltså, det kan det göra vissa dagar, för vi har ju ett rum där vi gör de här elkonverteringarna. Mm. Då har vi fyra britsar, så det är ju det vi kan ta emot i regel. då. Eh, ofta planerar ju flimmersköterskan in att man har fyra stycken varje dag för att det är ju väldigt många som tycker att de är, eh, mår dåligt av sitt flimmer, till exempel. Men vissa dagar så kan man ha två eller tre. Vissa dagar kan det vara att det är fyra patienter men att man kommer där med sina magiska händer och lägger dem på patienten och så slår de om till sinus och inte liksom behöver då en Fint. Exakt. Det var ja, fint. Ja. Man har de här magiska krafterna aha. ibland. Och då underlättar det ju väldigt mycket om läkaren ringer från akuten och säger att eh, vi har en patient och ja, då tar vi upp den direkt för då har vi en ledig britt det är bra. Men har vi fyra patienter och akuten ringer upp och vill elkonvertera så det är självklart att vi tar emot den. Det är bara att man kanske inte kan ta emot den direkt då, men att man ändå planerar. För det är ju en narkosläkare som kommer upp mm. och den kan stå på vad som. Den kan stå på ett trauma på akuten, den kan stå på ett urakut kejsarsnitt, den kan stå på ett hjärtstopp till exempel. Och då vill man göra det så smidigt och boka narkosläkaren en gång eh, istället för att den ska behöva springa upp och ner. Då. Mm. Eh, ja, Nu har ni så börjar vi närma oss slutet här av det vi har pratat om idag. På det här avsnittet. Det har varit jättekul att höra. Mm. Tack Antonio, ja, exactly. för att du gör ditt bästa där nere på akuten. Mm. vi tänker på dig. Mm. <laughs> tack. Och tack mm. Julia. Väldigt trevligt att vad du gör på mottagningen. Jag alltid jag, jag tänker bara att jag skickar mina patienter på UCG hela tiden. Men det är ju, ni gör ju mycket, mycket mer än så. Ja, så tack. Du är välkommen en mm. dag. Bara att komma och kolla. Åh, oh, jag? Det gör jag gärna. Jag kommer gå runt mycket nu på huset. Ja, ja. kanske kommer. Du vet ja, så välkommen. Ja. Härligt. Och eh, tack för att ni är så himla bra undersköterskor. Det, det är så roligt och inspirerande att få sitta här och lyssna på alltså, när ni berättar om ert yrke, för att man tänkte att wow, det är så mycket kompetens i detta rum. Mm, mm, så det är kul. Jag tackar er för det. Mm, tack. tack. Tack själv. Tack. Tack för det. Roligt att vi kunde komma.